Och nu måste jag bara få fråga er. Peter har kommit in och satt sig. Peter Johansson, ge honom en applåd. Han sjunger så fantastiskt bra. Tack så mycket. Och då tänkte jag säga välkommen Peter Johansson och välkommen Per Andersson. Och då undrar jag bara hur det gick till när ni valde er artistnamn. Ja, vi ringde Benny Andersson. Precis. Han rekommenderar. Ja. Jag frågar faktiskt, det är ju väldigt vanliga namn, eller hur? Ja. Mm. Ja, när jag sökte upp så såg jag att fram till 2012 var Andersson det vanligaste namnet, efternamnet. Men sen slogs det. Kan ni gissa vad? Johansson. Yes! Yeah! In your face! Det här. Jaha. Det blir åka hem och skapa några fler. Ja, precis. Tävlingen har börjat. Peter, du har ju inte bara huserat i Sverige. Nej. Musikalstjärna. Har du varit i Tyskland? Tyskland inledde jag min karriär för 12 år sedan. Ah. Musikalen Saturday Night Fever. Och det gjorde du 2 år, va, eller hur? Ja, 1 år blev det. Sen så åkte jag hem till Sverige ett halvår och sen så drog jag till London West End. I 4 år? Ja. Och spelade We Will Rock You? Ja, Queens musikal. Det var härliga tider. Ja, alltså, där kör man väl musikal många, många dagar i veckan? Vi spelade 6 dagar i veckan, 8 shower i veckan, hela året runt. På jul så gick vi upp till 12 shower på en vecka faktiskt. Så det var hårda bud. Det är fantastiskt. Ja, men bra musik. Det var det. Så det var kul varje kväll. Det var rock och man var ung. Mm. Så man orkade mer på den tiden. Hur gammal är du? Alldeles för gammal. Nej, jaha, du pratar, nej. Ja. 850 föreställningar, då fick du en speciell present, eller hur? Ja, jag gjorde ju 850 som huvudrollsinnehavare. Sen gjorde jag ju 400 shower innan dess också. Så jag har 1200 shower. Jag fick en specialdesignad gitarr. Brian Mays Red Special som han har byggt med sin pappa. Det finns ju många olika kopior på den. Jag fick en sån som var lackad i We Will Rock You-loggan av Brian May och min motspelerska Jenna Lee James. Mm. Som var signerad av Brian May. Så det finns bara ett ex i världen. Och den har du på hedersplatser hemma? Ja, den hänger fint. Du, ni ska ut på julturné nu, Matilda, Jesper och du. Ja, ska vi. Berätta, alltså, rykten om det är ju sig så att det är den bästa julturnén som finns. Ah, det vet jag inte, men jag vill inte skryta. Vi gör så gott vi kan. Vi har riktigt roligt och vi har gjort det i 6 år nu. Matilda är min kusin och Jeppe känner vi sedan Balettakademin här i Göteborg, i Gamla stan. En riktig spjuver. Så, vi täcker in de flesta stilerna från rock till klassiskt och så. Så det firar jul på vägarna. Ja, 6 året i rad. Fräck. Du Peter, jag vill faktiskt skicka iväg dig för att vi ska få dansa med dig. Vad säger man? Klappa med dig. Klappa, ja. Vi ska få höra musik från Queen eller We Will Rock. Vi ska fråga Lady Gaga tillsammans med Peter. Men du kan knalla iväg. Vill du ha tårta innan? Ja, får man ta en tårta? Jag kan ta med tårta. Ja, tack. Jag gör det. Jag älskar tårta. Vi ska ha sked också. Tack. Då hörni ska vi se vilka 10 det är som...